I den här videon så ska jag visa hur du lägger till din jobbmail i Lunds kommun på en iPad. Ladda ner Outlook-appen i self-service. Jag har Outlook-appen mitt i bild här. Jag trycker på den. Skriv sedan in din e-postadress i Lund. Klicka lägg till konto. Därefter klickar du på Använd avancerade inställningar till höger i bild. Skriv in ditt lösenord som du har i Lunds kommun. Gör en beskrivning. Jag skriver här jobbmail. Och sen på domän så skriver du in intra.lund.se. Och därefter klickar du på logga in. Sådär, nu har jag lagt till min e-postkonto och trycker på kanske senare. Kom ihåg att även lägga till din e-postsignatur så att andra kan se vilken skola du arbetar på. Hur du lägger till e-postsignatur hittar du i beskrivningen under den här videon.